Ja, välkommen ombord på denna lilla bil som ska ta er till Åre och Jumpyard. Det är den 11 juli, året är 2021. Vad ska man säga om Jumpyard? Skitkul var det. Jag blev typ Tomb Raider. Med Lara Croft menar du? Okej. Okay. Okay. Ja, jag var butler i så fall i butler, Tomb Raider. Okay. Ja, han som går runt med en bricka så här och skakar. Hur var det för de här då? Jättekul. Var det varmt? Ja, det var svettigt.